God dagens. Tack så lite RPG. Dags. Tjena. Tjena, Bella. För lite Robotrick.
se om vi kan lyckas varva spelet idag. Vi har tagit oss ganska långt. Vi är troligtvis framme vid sista basen. Dock så är vi lite för svaga. Så vi ska grinda lite grann. Vi är level 41. Fort Room, eller Fortress Room. Vi hoppar in. Ska vi göra lite refresh här. Var är vi någonstans? Vad håller vi på med? Ska vi se. Vi håller på att levela upp våra robotar. Robotarna ska troligtvis upp till 99 på allting. 99 energi, 99 power, 99 guard, 99 speed, 99 charge. Vi får 10 poäng för varje level. Så det är inte så många levelar för att få 99 på allt. Sen ska vi tanka upp energi, för energi går att få över 99. Plus att vi kommer behöva tillverka en del repair med hjälp av loot och så som vi får. Så att när vi levelar så får vi tillgång till kombinationsmackapären. Och där kan vi tillverka repair genom att kombinera loot som vi hittar på vägen här nu. Vi hoppar rakt in i en fight här så ska vi se. Vi kan refresha. Hur fightas man här nu? Run. Tre hugg. Just det, vi har lagt till tre hugg på de andra också. Så det är väl bara att tanka här, va? Nu är frågan hur det går snabbast. Om man ska ta hand runt hörnet också där. Och sen ut. Så min tanke nu är att vi kommer att grinda minst en timme här nu. Minst till klockan 18. Så ser vi vad det ger oss. Nu blir det intensiv grind. Vad sa vi? Level 41. Jag vet inte om det går snabbast att göra så. Bara ut och ta första gubben här. Fick mycket där. Cure, perfekt. Två cure, eller tre cure kan tillverka en repair. Så vi kommer ju få lite cure på vägen här. Oh, level up. Level. Vi börjar här då. Ska se, kura. Blir den clean. Och clean och kura blir en repair. Så förhoppningsvis kan vi tillverka minst en repair varje gång vi levelar också. Hit, robot. Allt, vi ska tanka upp allt till 99 här.
Bara energi kan man ta över. De andra går inte att ta över. Så. Första leveln gick ju snabbt. Nej, jag tror inte det. Då kommer fighterna ta längre tid. Så jag tror det är bäst att bara gå på attack. Vi kan ju räkna en gång hur många sekunder tar en fighter. Om jag räknar från det att jag går ut här nu. Från det att den avslutas. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sjutton, arton, nitton, tjugo, tjugoen, 22. 20, mellan 20 och 25 sekunder. Det är att jag måste hänga kvar lite också. Några, 2-3 sekunder måste jag hänga på fienden där när vi har besegrat den. För jag vill se om den droppar en pokéboll. Känns som ni går att grinda ganska snabbt här ändå. Och vi har inte behövt grinda så mycket ändå i de flesta RPG-spelen. Klarar oss oftare utan grind än med grind. Vissa spel behöver man liksom grinda lite grann på några ställen. Men det kan vara lite små grind här och där för att man vill nå upp till en viss level för att kunna göra någonting. Romancing Saga 1 vet jag att där fick vi grinda. Vi kom fram till sista bossen, han var svettig. Vi grindade. Men ändå mindre än vad jag trodde att vi skulle behöva. Vi grindade 45 minuter eller något har jag för mig. Det är kanske lite mer. Sen tog vi han. Jag för mig att vi gjorde lite grind i slutet av Final Fantasy 5 också. Också mot sista bossen här kanske. Jag kommer inte ihåg sista bossen i Final Fantasy 5, men jag för mig att den var ganska svettig. Den var ganska svår. Ja, ganska precis snabb på knapparna. Men det var ganska roligt. Det är ett ganska roligt system. Man kan ju stänga av det i Final Fantasy-spelen, men det blir en extra utmaning att ha på det. Så jag gillar det. Att man kan ställa in så att man måste vara snabb i menyerna i Final Fantasy.
För det känns jäkligt bra när man kan menyn så pass bra att man kan, man ser redan, man väntar på att en gubbe ska få ladda upp sin mätare. Och så vet man redan att okej, när mätaren laddar upp om 3 sekunder, då kommer jag trycka på trycka på någon fin knappkombination som gör att jag får in en saftig attack. Blir ett extra spänningsmoment. Hinner man liksom trycka innan fienden gör sitt drag? Ibland vet man kanske att jag har så lite tid på mig nu, så att jag hinner inte trycka mig in i menyn på ett visst ställe, utan jag får göra något snabbare val, någon enklare attack som inte tar så mycket tid. Tråkigaste grinden hittills. Jag har inte stött på så många tråkiga grindar. Men jag tror att Secret of Mana är den, om man nu ska ta något tråkigt, alltså tråkigaste grinden, så var nog Secret of Mana den tråkigaste grinden som jag har gjort. Jag var tvingad att grinda i 1-2 timmar för att ha en chans att klara spelet. Secret of Mana. För spelet hade inte talat om för mig att jag behövde använda 2 magier i slutet av spelet för att ens ha en chans att göra skada på sista bossen. Så jag kom fram dit. Jag hade knappt använt magier under spelet för att det behövdes inte. Så jag var tvungen att grinda upp mina magier i 2-3 timmar. Kure. Fast det är ändå ett intressant system. Secret of Manas attacksystem är ganska roligt ändå. Att det är liksom realtidsfighter. Vad är det allihop? 6 gånger 12, 84. Nej, 76. Eller kanske 2. Nej, runt det. Bunder markerar. Färdiga. Gå! 10, 9, 8, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi! Långsamt steg vår rymdraket upp mot världshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Tack så mycket för subscriben. Långsamt grindade vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Ja, just det, Tactics Ogre. Det var segt faktiskt. Tactics Ogre var väldigt segt. Levela upp gubbar. Nya gubbar var tvungna att levela upp från 0. Det var faktiskt, du hade rätt i. Det kan vara värsta grinden hittills. Sen var resten av spelet så jäkla bra så att det vägde upp lite grann, men... Jo, Secret of Manas fighting-system gillade jag faktiskt. Det här med att det är realtid i Secret of Mana. Men så fort du öppnar upp en meny så pausar spelet. Så då blir det lite turbaserat nästan. Och... Secret of Mana 2 tyckte jag hade gjort det ännu bättre. Det var riktigt jäkla roligt. Jag minns sista fighten där, sista bossfighten. Som höll på i 45 minuter med intensivt menyande. Och vänta på att attackmätaren skulle ladda upp. Så fort attackmätaren var uppe så var liksom snabbt in i menyn. Och in och hela, eller in och attackera. Planen nu är alltså att vi ska grinda fram till klockan 18, minst. Ser vi hur mycket vi har kommit upp i.
den ska vi ha. Kura. Sen i Retro Game Gauntlet så fick vi fram ett PlayStation-spel. Nästa spel är Kill, Crush and Destroy 2. Och jag har fått tag i spelet och det fungerar. Så det ska vi börja testa på torsdag. Kill, Crush and Destroy 2. Hello, Nintendo. I'm fine, thanks, Nintendo. We are at the final parts of Robotrek. So we are doing some grinding before we attempt to defeat the boss. Det gick ändå bättre. Nu har vi inte klarat detta riktigt än, men vi borde ju klara det när vi är lite starkare. Det här spelet gick ändå lite smidigare än vad jag trodde. Jag visste inte så mycket om det här spelet, så det var lite läskigt det här spelet. Jag visste inte hur mycket micromanagement det skulle bli med robotarna och så egentligen. Men det har ju funkat ganska smidigt så här långt. Jag tror ändå att det här var lite bättre det här spelet än vad jag hade förväntat mig. Och musiken har jag på något sätt vant mig vid. Den är inte så dålig som den lät i början. Den här fighting-musiken lät fruktansvärd i början. Nu har man vant sig vid den. Men tänk sen när man spelar ett annat RPG-spel och man får höra en riktigt bra battle-musik. Då kommer man njuta av den ännu mer liksom. Det här kanske är en av de sämsta fighting-musikerna. Som vi har hört. Ja, Galaxy Robo var inte jättebra heller. Alltså Galaxy Robo, det var... Låtarna var ju så korta. De hade början till låtarna liksom. Men låtarna kom aldrig igång. Det var liksom halva låtar eller en tredjedels låtar. Undrar om vi närmar oss en level snart. Men jag är nyfiken på Kill, Crush and Destroy 2. Även om det kanske inte är jättebra att spela ett RTS-spel på PlayStation, så är jag ändå jäkligt nyfiken på det. Nu får vi level. Det var länge sedan jag spelade något RTS.
Jag gillar ju de här gamla Command & Conquer och Warcraft, Red Alert. Men jag har inte spelat något på länge. Något sånt typ av spel. Det finns väl. Det görs väl inga nya sådana heller? Eller har det kommit några nya? Som är i Command & Conquer-stil. Det känns som att det är lite halvdutt på den spelfronten just nu, eller? Det hade varit tufft med ett nytt Red Alert. Som är lite som den gamla stilen, alltså klassiskt. Men det känns som att det är en lite halvdöd spelserie just nu, eller speltyp. Vad ska vi hit, ska vi in? Jag hade velat ha ett sånt spel med, inte multiplayer, utan jag är sugen på något saftigt scenario, alltså saftiga scenarion som man ska igenom. Multiplayer RTS intresserar mig inte så mycket. Roliga scenarion. Det ska komma en remaster på Command & Conquer. Det låter ju lite intressant. Nu ska vi se, nu ska vi savea också, så vi inte... Okej, vi tar den här. Ja, Generals var helt okej. Tiberian Sun var ganska mysigt. Red Alert, fantastiskt. Ettan, tvåan, trean. Red Alert. Riktigt mysiga spel. Vad sa vi? Vi skulle savea. Vad heter det andra? StarCraft har jag faktiskt aldrig spelat igenom riktigt. Jag vill ha mer loot. Mer pokébollar. Jag tror att nästa spel... Nästa spel efter detta. Jag tror att det blir Treasure of the Rudras. Jag tror att det är dags att se. Nu när vi har en väldigt massa RPG i bagaget så är jag nyfiken på hur bra Rudras egentligen är. Är det verkligen så bra som jag tror att det var? Är. Nu när vi lite halvt har hunnit glömma bort det. Ja, det är något sånt. Det var ett av de första som jag körde. Ett av de första RPG-spelarna som jag körde. Jag minns att jag blev fascinerad över att det spelet ens existerade. När jag började läsa runt lite. För att det var efter att jag hade spelat
Tales of Phantasia och Star Ocean. Då tittar jag runt, för att de spelen var så jäkla bra, Star Ocean och Tales of Phantasia. Så jag börjar titta runt, finns det fler sådana här RPG-spel som inte har släppts som är bra? Och så hittar jag Treasure of the Rudras, har jag för mig. Och blev fascinerad över att det var Squaresoft som hade släppt det. Och att det släpptes efter Final Fantasy-spelen. Så det är ju i princip... Det är väl några av utvecklarna av Final Fantasy 6 där som har hoppat över, eller... Som arbetade med Treasure of the Rudras. Så det är ju som ett Final Fantasy, fast det har inte Final Fantasy-titeln. We are talking about one of the RPG games that we have played through earlier, called Treasure of the Rudras. Treasure of the Rudras. A game that is made by the same people that made Final Fantasy and Romancing Saga. Oh, Pokéball. Yep, it's very good. In my opinion, it's better than Final Fantasy VI. And maybe even better than Final Fantasy 4 and 5. Probably better. Snart grindat i en halvtimme. Snabb koll. 0,7 meg till nästa level, okej. Vi levlar nu. Bullarna i ugnen.
Så nästa level up, då kommer vi nå 99 på alla stats. Nästa level up är det 99 på alla stats. Då gäller det bara att tanka upp HP'n lite, tror jag. Det går betydligt snabbare än vad jag hade räknat med faktiskt. Vi är redan uppe vid 99 strax. Jag tror att Rudras blir det första som vi spelar om. Ja, vi kommer räkna det som ett separat spel. Så vi räknar Rudras en gång till, kan man säga. Vi räknar in det på totaltiden. Jag tror det blir fint, för att Rudras har potential att eventuellt tas upp på 2000 timmar. Om det inte tas upp på 2000 så är i alla fall väldigt nära. Undrar hur starka vi är nu när vi strax har 99 på allting. Undrar hur bra vi står mot bossen. Jag har sett att andra har kört Final Fantasy 5 på massa olika sätt. Att de bara får lov att använda vissa klasser och så. Det var någon som körde det på Twitch på med något skumt tillägg, att jag tror att chatten fick ändra vilka klasser som han skulle använda. Eller om det slumpades på något sätt. Så att han var tvungen att ändra det under vägen. Eller på vägen. Om vi kollar statsen nu. 40 meg. Då är det inte omöjligt, vi ska se hur vi ligger till med repair och så. Det är inte omöjligt att vi gör ett försök på bossen här.
klockan 18. Ska kolla hur det känns. Kanske behöver fler repair. Jag har så gott som hunnit glömma bort hela magisystemet i Rudras också, så att nu tror jag det blir roligt, riktigt kul att köra det igen. Det är svårt att spela Rudras på nytt när man, alltså när man har det färskt i minnet, för då kan man ju alla magierna. Man kan säkert använda massor av fler kombinationer än vad jag gjorde första gången också. Jajamän, nu är det laddning inför sista bossen. Planen är att vi grindar fram till klockan 18. Så det är minst till klockan 18. Så lite drygt 20 minuter till i alla fall. Men vi har redan tagit ett par levlar. Minns jag inte riktigt var bossen är någonstans, men jag tror att det var uppåt bara. Oh, level up. Tjena dig, Ivan. Nu bygger vi en sån. Det är att det kostar 3 cure att tillverka en repair. Eller 4 kan det kosta. Nej, 3. Så, ja, vi har ändå ett gäng av det. In hit. Så, nu har vi 99 på allt, va? Nej, det har vi inte. Nästa gång har vi det. Så. Men det går ju ganska snabbt att ta levlar. Vi ska maxa sista staten där. Det saknades några poäng på sista staten. Sen är det HP som ska upp. Men jag är nyfiken på hur mycket detta hjälper mot bossen då. Tjena dig, Krusuti.
Man vill ju ha de där tre fienderna. Då får vi i alla fall 7,5. Var beredda allihop. 6 gånger 12 är 84. Nej, 76. Vitt ner och markera. Klara. Färdiga. Gå. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi. Långsamt steg och rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Ny månad, ny avgift. Tack så mycket för subscriben. Långsamt grindar vi oss upp mot kvällshimlen. Vilket blir nästa RPG. Vi kommer att göra ett återbesök på Treasure of the Rudras. Så att det blir en till genomspelning på Treasure of the Rudras. Bara för att jag är sugen på det nu när det har gått så lång tid sen vi spelade det. Plus att det kan vara kul att jämföra det spelet nu med de här andra 50 RPG-spelen som jag har kört. Så vi kommer att köra Rudras. Sen efter det går vi över på något nytt igen. Eller något nytt som vi inte har kört. Då när jag körde det första gången så hade jag ju något annat capture-kort också. Ett mycket enklare capture-kort. Så nu kan vi köra det med riktigt fin och krispig grafik. Kvar till level. 30 meg. 30 meg. Det är 4 fighter om jag tur. Vi måste spela Shadowrun också någon gång. Det första RPG-spelet som jag spelade i den här RPG-resan. Det är det enda spelet som jag inte har dokumenterat. Oh, och hittat Blade. Det var lite oväntat. Den enda som inte spelade CS, LOL, Fortnite. CS. CS har jag inte spelat så mycket. Jag spelade mycket i de väldigt tidiga versionerna av CS. Då blev det att man spelade det på LAN och så. CS och vad hette det andra tillägget?
Day of Defeat heter det, va? Dodd Day of Defeat. Andra världskrigs mod till spelet. Fortnite har jag aldrig rört. LOL, vad är det för något? Det är... League of Legends? Nej. Är det det? Ja, Lack of Love har vi spelat. LOL har vi spelat faktiskt, på Dreamcast. Det är ett fantastiskt fint spel. LOL. Lack of Love. Släpptes bara Japan, men det är fullt spelbart för att spelet innehåller inte någon text eller dialog. Så vill man spela ett skumt spel, skumt och fint spel, det är mer av en liten upplevelse i hela spelet, så ska man spela LOL. Det är riktigt jäkla skön känsla i det spelet. Mystiskt spel. LOL. Vi har Romancing Saga 2 har vi kvar att spela också. Ettan har vi spelat, trean har vi spelat, tvåan har vi kvar. Jag gillar hur Romancing Saga-spelen är väldigt lika Final Fantasy, men samtidigt är de väldigt, väldigt olika. De är ganska öppna. Ganska öppna världar i Romancing Saga, känns det som. Finns det något annat RPG på svenska? Det finns... Jag har inte koll på vilka som finns på svenska. Det finns inga fler RPG än, va? Shadowgate, ja. Diablo. Det hade varit lite kul att spela den svenska versionen av Diablo. Vi bygger några till här. Vi börjar ändå få ganska många repairs här nu. Så vi kanske har så vi klarar oss, vi vet inte. Det är väl fina dialekter i Diablo på svenska. Jag har hört några, jag har kollat på några YouTube-klipp. Sköna dialekter. Dit, så. Max. Nu har vi maxat, nu går vi över på energi. Alla är maxade. Det är bara energi vi kan pumpa upp här nu. Sword of Hope. Just det har jag spelat. Ja, det har jag varvat. Jag har varvat Sword of Hope på Game Boy på svenska. Inte på stream, men en gång i tiden. Jag hade det spelet, eller jag har kvar det spelet. Det har jag varvat. Precis, man öppnar bröst, gör man. Chest. Det är massa andra roliga översättningar i det också. Men det är ett ganska fint spel. Jäkligt svettigt. Jag minns, det var svettigt i slutet faktiskt. Sista bossen där. Sword of Hope. Det kan ha varit ett av de första RPG-spelarna som jag har varvat.
Sword of Hope kan ha varit ett av de första RPG-spelen som jag har varvat. Var beredda allihop! 6 gånger 12, 84. Nej, 76. Eller kanske 2. Vad har Falkman markerat? Lada! Färdiga! Gå! 10, 9, 8, 7, 7, 8, nej, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi! Långsamt steg vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Min onda plan att bygga en 20-stegsraket är nu komplett. Nu bombar vi Säffle. Tjoho! Nu bombar vi Säffle. Tack så mycket för att subscriba. 20-stegsraket. Se, vad är klockan? Vi har nästan grindat i en timme snart. Om några minuter. Så vi hinner. Vi ska se här. Vi kanske ska göra ett försök på bossen nu strax då. Kanske liksom ska in och göra ett försök mot bossen. Få en känsla för hur starka eller svaga vi är. Får vi stryk så grindar vi på. Just det, apropå, man skymtar ju bonushjulet här i bakgrunden. RGG-bordushjulet, eller RGG-raffelhjulet. Jag fixade till lite så att jag kan fånga upp namnen lite enklare när det blir rafflar och så i gauntleten. Jag insåg där när vi testade det i helgen att när det är väldigt många med så blir det rörigt. Så jag hade inget bra sätt att se alla som joinar raffeln. Men nu har jag det. Nu har jag ett bra sätt. Då tror jag inte att det är något problem, även om vi är ganska många i raffeln. Vi körde ju en raffel lite senare där och då var det inte så många med. Nej, hatten var inte på. Hatten var inte på då. Det som är lite dumt med hatten är att jag kan inte ha hörlurarna på mig samtidigt då. Men å andra sidan behöver jag inte höra något ljud just då när vi kör raffeln. Med den här hatten är det inget problem för att den är rymlig. Så här kan man ha hörlurarna under. Save. Hämta en meg till, vi ska se, level 48. Ja, vi ska ju ta minst en level här nu.
Frågan är om vi ska ta två levelar till sen så att vi är på level 50. Kan det, låter det rimligt kanske? Vi får se här hur det känns. Pokéboll. Det går rätt fort. Femtio känns som en ganska stabil siffra också. Undrar vilka levelar man brukar vara på i de flesta RPG-spelen. Det är väl runt 50, lite över 50, mellan 50 och 60 kanske. Han är stark, den sista chefen. Så att jag, det är inte omöjligt att vi behöver grinda mer. Vi kanske får totalstryk. Då är det bara att grinda. Ja, jag tror vi såg en fas. Eller två. Level up. Kör väl lite till. Jag har grindat en timme. Mm.
Det hade känts bra med level 50. Massor av kur. Jag minns inte heller hur bossen såg ut riktigt. Jag minns inte vad man skulle göra mot den heller, eller vad den, hur den anföll, men det är... märker vi. Oh, många pokébollar nu. Det är bra, då kan vi bygga mycket repair. Vad kan vi ha kvar gissningsvis? 40. 40 meg. Så 6-7 fighter till. Så är vi på... då är det bara en level kvar sen. 50. Oh, jäklar vad vi får pokébollar nu. Alla droppar. Alla droppar nu.
Jag har fått 3-4 i rad. Ja, kolla. Dropp. Vad är det som händer? Okej, där bröts. Droppandet. Och det känns som det tar ungefär 10 minuter för en level. Vi borde alldeles strax vara framme. Undrar om vi behöver några cure. Eller om jag ska göra om alla mina cures till repair. Jag tror att vi gör om alla till repair. Eller så många som möjligt. Repair har ju räddat oss tidigare. Det känns ändå jäkligt skönt att vara... Det känns alltid skönt när man är i slutet av ett sånt här, av ett RPG-spel. Vi vet att vi är nära slutet nu, vi är och nosar på slutet. Vad är vi uppe i? 33 timmar är vi uppe i nu. Ett ganska relativt kort RPG ändå. Nu vet vi inte. Vi kanske kommer behöva grinda i 5 timmar till. Det är inte helt omöjligt, men troligtvis inte. Om man kan gå tillbaka efter första fasen. Vi kan kolla vad som händer där sen. Thank you.
Några till. Eller en till. De två kan vi kombinera. Då är vi nog level 49 nu. Vi ska ta en level till. Level 49, vi behöver 95,7 meg. Sen är det bossfight. Just det där var ett märkligt spel. Den som rullar fram där nu. 3x3 ice. Som vi spelade igenom. Märkligt litet spel. Sidoskrollande. Kan vi vara nere på 70 nu kanske? 70 meg kvar. Jaha, IKEA skruvande. Senaste IKEA-prylen som jag skruvade ihop, det var just det här hjulet. Det var från IKEA. Själva hjulet.
Okej, vi börjar närma oss. Ja, det ska bli mycket intressant att se om vi har någon som helst chans mot bossen eller om vi fortfarande är för svaga. Nu kanske. Är vi nere på 50 meg eller lägre? Jag gissar på 49. Nej, så lågt är det kanske inte. 59. Ja, 55,7. 55,7. Då är vi under 50 nu i alla fall. Då får vi en till femma här nu så är vi under 40, va? Så är vi under 40. Efter denna fighten är vi under 30, troligtvis. Kanske vi är under 20.
Går vi ner på 15 nu kanske? 16, 17 säger vi. 17 säger vi. Nu är det nära. Jag gissar på 17. Den här borde tas ner på 10 då. Se om jag har gissat rätt. Jag borde ha 10 kvar ungefär, kanske. Den här tas ner på 7. 7, 8 någonting. Får vi en trippel nu så kanske vi är i mål. Nej, en enkel. Jag tror fortfarande vi har 5-6 kvar. Så en dubbel nu kanske tar oss i mål. Okej. Ah, okej, det räckte. Level 50. Jag gissade hyfsat rätt i alla fall. Okej, då ska vi in hit. Vi bygger ju minst en till repair, sen har vi nog inte råd. Jag är hyfsat med repair. Jag är utsatt med repair. In hit. Tanka upp lite. Vi har 134 på HP:n. Eller energin. Så, och så ska vi in hit. Save. Så. Kort bensträckare. Ska vi be oss mot bossen sen. Ska vi se. Strax tillbaka. Bara se. Den kör vi. Strax tillbaka. Thank you.
Så. Fick vi höra diskomusiken från Shin Megami Tensei. Eller Shin Megami Tensei 2 kanske. All right. Vi tar oss på bossen. Nu ska vi känna på bossen. Bara så att vi antingen... Klarar vi bossen så gör vi det. Men klarar vi den inte så har vi i alla fall fått känna och se. Är vi något starkare? Har vi fortfarande tokstryk? Eller vad händer? Bossen var väl hitåt va? Undrar om jag måste ha... Ja, vi får se. De här minns jag inte. Var de svettiga? Var det in här, eller? Ja, det var nog här. Men hur? Just det. Just det. Var det här fina stället? Det här borde innebära att vi inte kan gå tillbaka, va? Eller vi har... Okej, vi har sparat efter första fasen. Ja, bra. Just det. Så är det nog. Vi mötte någonting där innan. Och så gick vi ut och sparade. Akihabara. Hur var det nu? Akihabara är väl en... Var det ett namn på en stadsdel i Tokyo, eller? Akihabara. Det var i Gato. Rask. Är cookie. Thank you.
Fight. Där är han. Så det är väl bara att gå fram. Jag vet inte om vi skulle stå precis framför honom. Antagligen står vi i mitten här, va? Och så gör vi en trippelattack. Säg 200. Säg 500. Man märker att våran mätare går upp snabbare nu i alla fall. Den laddar snabbare. Skickar de gröna mot oss. Säg 700 skada. Vi dodgar mycket. 900. Tusen. Säg 1200. Vi säger 1200. 1200. Hur gör vi här nu? Jag tror att du börjar med repair. Yxan. Ja, 1300. Tusen 300. Tusen 400. 1500, 1600. 1700. 1800. 1900. Ohoho. 1900. 2500 någonstans. 2500 säger vi. 2500. Vad ska vi gissa att han har? 5000. 10000. Vi kollar. Jag är inte förvånad om han har 10000. Kanske ännu mer. 2,5. 2,6. 2,700.
bussen. Okej, 2700. Nej, vänta, ska vi ens? 2700, ska vi byta gubbe kanske? Så, 2700. Tvåtusenåttahundra. 2900. Tjena Ragovits. Vi är inne i sista bossfighten här troligtvis. 2900 skada. 3000 skada ungefär. Skada. 3200, 3300 säger vi. 3400. 3500. 3600. Det känns som att vi är starkare i alla fall nu. Det känns stabilt. 3700. 3800. 3900. 3900. 4000 är vi uppe i. Tål han 5000? Han tål nog mer än 5000. 4000 är vi uppe i. Vi är inte helt 100% säkra att det är sista. Det vet vi inte. 4200. 4300, 4400. 4400. Vi gör en sån här.
4400. Den här musiken har vi hört innan i och för sig. Tror, eller nej, den här är unik. Så har vi nu 4500. Det var över 5000 det. Han tålde 5000 den jäkeln. Det var mindre än vad jag trodde. Jag sa mellan 5000 och 10000. Han hade 5000 HP i den här. Nu ska vi se vad detta innebär. Vi använde bara 2 repair eller någonting. 3 repair. Vi hade klarat oss utan repair. Med några cure bara. Så grinden funkade. Berra Crisis. Berra is doing well. Det här är någon slags tidsstörning eller någonting här. No kidding. Mint. Kotetsu. Whose spaceship do you think you are using? Ändå en ganska fin slutfight. Vi kom ju fram till bossen och fick ganska mycket stryk. De där 10 levlarna vi tog hjälpte definitivt. Ska vi se, är det? Ja, här kommer de. You get the hacker's boss. I'm impressed. Headline, Rococo Boy Saves World. Men okej, min gissning där att vi är en robot verkar inte stämma då.
det fanns, de hade kunnat göra en sån grej att vi är en robot. Flow of time will cover us. We must escape. Just det, vi var ute på den rymdbasen där, ja. Fell into a deep, deep sleep. The end. Inga credits. Slutar de så här bara? Nej, jo, nu, det måste ju komma credits för tusan. Här kommer det. Ja, GG. Jag får väl lite... Oh, här har vi dem. The Stuff of Robotrek. Ja, det känns bra. Det känns bra att ha klarat det. Även om det inte var någon jätteepisk story eller så här nu, så fick jag ändå lite... rysningar av välbehag nu när vi varvade. Sluttiden på detta blir ungefär 34 timmar. Vi har kört 2 timmar idag, så att vi lägger till 2 timmar på klockan här. 34 timmar. Vi tar oss upp på 1946 timmar totalt. Det känns, precis, rysningar av välbehag. Och katter. Katter på taket. Oh, en häxa. Den häxan träffade vi inte. Tror jag inte. Background designer. Kistan kollade vi aldrig. Just det, musiken gjord av Yoda. Det är Yoda som har komponerat ihop musiken. Det är därför den låter lite bakvänd här och där. Han har kastat om noterna lite för mycket ibland.
Den här musiken, det är en fin musik, men passar den in på någonting annat vi har hört i spelet? Det här låter lite mer asiatiskt, va? Vi har inte hört någon sån här musik med den här stilen i spelet. Den grottan var hemsk. Där det var massa möss. Det var svårt att hitta vart man skulle där. Kanske en av de hemskaste. Det var så ologiskt vart man skulle någonstans. Lite tomtar. Där har vi krabban. Metakrabban. Metacrab. Ändå ett ganska bra spel. Inte superbra spel, men det var inte dåligt heller. Musiken kändes mindre och mindre dålig ju mer man spelade spelet, tyckte jag ändå. Musiken blev acceptabel till slut. Det är ändå ett ganska unikt spel. Det blev ändå en ganska intressant story där när det drog iväg med att det var andra planeter och grejer. Det hade inte jag riktigt räknat med. Storyn blev ändå lite halvintressant sen. Ja, precis. Lite Earthbound-aktigt. Lite grann. Lite humoristiskt, sådär. Super Shellmonster Story var ändå djupare. Det är ju lite Soulblazer-aktigt rent grafiskt. Lite Soulblazer-aktigt. Jag far dem med raketen. Flyger de egentligen? Dina eldeffekter där på vad de viftar med. Quintet Ancient Enix. Är det vi och sista bossen där, va? Är det han, ondingen? End.
får vi nästan en Windows 95 skärmsläckare här i bakgrunden. Nästan. Här har vi nog slutskärmen, va? Ja, jag tror att det är sista skärmen. All right. Då gör vi så här. Vi kan... vi börjar med att uppdatera tiden här uppe. Nästan exakt 2 timmar idag. 33, 34. Sluttiden på detta är 34 timmar. Min gissning var 30 timmar, tror jag. Vi ska få in det på RPG-dokumentet. Totaltiden i RPG-resan är nu 1946 timmar. Det tog 14 streamar att ta sig igenom det här spelet. Genomsnittstiden, eller genomsnittsantalet streamar per spel var inför detta spelet 13,3. Så det var nästan som genomsnitt där. Hoppar över dit. Nu ska vi se. Så. Skönt. Då klarar vi detta spelet. Grinden funkade. Vi behövde en timmes grind. Vi började... När vi började streamen idag så var vi level 41. Vi grindade upp till level 50 och det var vi hade kanske klarat oss med level 45 eller någonting. Jag tror att 41 var nog strax precis lite för lågt för att klara sig. Eller så hade det gått kanske med 40. Det hade blivit svettigt. Vi hade ändå behövt grinda ihop repair i så fall. Nu använder vi inte så många repairs alls. Och level 50 var helt okej. Vi ska kolla på avslutningsfilmen här strax också, eftersom vi har klarat ett spel. Och jag tror väl att vi gör så att imorgon drar vi igång med nästa spel. Imorgon drar vi igång med Treasure of the Rudras, som vi ska spela igen. Det ska bli mycket intressant. Jag tror att jag har den kassetten här någonstans, så den ska vi leta upp och se om den fungerar fortfarande. Se om allt är uppdaterat här. Och hur lång tid tog Treasure of the Rudras förra gången? Nu vet vi inte om det kommer ta lika lång tid. Det tog 67 timmar förra gången, så att det spelet kan potentiellt tas upp på 2000 timmar. 67 timmar. Vi får se. Det kanske går mycket snabbare nu när vi har spelat det en gång. Men det tror jag inte. Så, RPG-dokumentet uppdaterat. Ja, vi nöjer oss så för idag. Vi nöjer oss så för idag. Riktigt fint att ha klarat Robot Trek. Riktigt jäkla fint. Så vi tittar på den lilla avslutningsfilmen. Så kör vi imorgon igen. Och då blir det Treasure of the Rudras. Ha en fortsatt god eftermiddag kväll. Så kör vi imorgon igen. Ha det fint.
Nu blir det film.